Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Marcus Pålsson tillbaka i Karlstad. Jajamän. Du hade många fina år här. Berätta om tiden. Ja, absolut. Den bästa tiden i min karriär, måste jag säga. Alltså två SM-guld med Färjestad och mycket vänner. Och det är därför jag kommer tillbaka igen. Och hälsar på gamla vänner överallt. Och mina barn har kompisar från de var mindre. Och, så att jag älskar Karlstad och Värmland. Så att, två guld också, 9-11. Berätta om dem. Ja, första 2009 var ju med, då var ju fortfarande de riktiga legenderna kvar, Jörgen och Nordström och Toto och då hade vi bara ett sånt bra lag och så kom vi in, jag och Dick Axelsson kom in ganska sent och var väl ett, fyllde ut laget och vi hade ett superlag det året och finalen mot HV var väl den som var tuffast men lyckades vinna 4-1 i matchen där mot dem och jag kommer ihåg nervös. Jag var första SM-finalen i mitt liv. Det var nästan svårt att spela hockey faktiskt, men 2011 gick det bättre. Jag var inte lika nervös och hade erfarenheten hjälpt mig och så lyckades jag vinna med 2011 mot Skellefteå där, så det var det är underbart. Ja, du var ju en länk där tillsammans med Bastiansen och Holtet. Ni var ju som en fjärde eller en första där och framförallt i slutspelen. Ja, vi fick ju alltid möta dem, det andra lagets bästa femma och för att stänga ner dem. Och det lyckades vi göra bra. Så det är ju två spelare som jag har en stor respekt för. Mm. Och sen så då, nu är du bor ju hemma i Mörrum och spelar fortfarande. Mm. Kör några år till med min moderklubb. Och det är fantastiskt kul. Vi har något jättebra på gång i Mörrum och jag tror vi tar steg hela tiden och jag hoppas innan jag lägger av så kan vi vara ett topplag i Division 1. Ett stadigt topplag hoppas jag ju på. Men vi får se. Men det känns bra just nu. Så var du utlånad till Växjö för ett år sedan här och du gjorde lite poäng där också. SHL suger det ingenting ibland? Ja, det var häftigt måste jag säga. Men sen samtidigt så är jag nöjd där jag är. Alltså jag har gjort den resan på toppnivå. Om man ser tillbaka på den tiden så kan man ju önska att ibland man kanske hade en jämnare nivå överlag, men jag nådde en bra topp. Jag gjorde några landskamper och var i Schweiz några år och fick vinna där också, så jag är väldigt nöjd med det jag har åstadkommit. Men som sagt så är jag också väldigt glad för att vara i Mörrum nu och spela där och ha roligt. Men Färjestad och Karlstad, det var störst? Ja, alltså där har jag mina största minnen ifrån, mina bästa minnen och det kommer jag aldrig glömma. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.